om man börjar som typ 12-åring googla på Strange Things in Games. Då hamnar man ju ganska tidigt på Bigfoot. Det hela började som en myt om att det skygga monstret Bigfoot skulle gå att hitta någonstans i de västra skogarna av Grand Theft Auto San Andreas. For myself, I've probably spent 2,500 hours just in fires. Men det skulle utveckla sig till en jakt som pågick i flera år. There's a huge surge of adrenaline when, you know, especially when you're the first to unlock something. Det här är historien om hur en grupp människor till slut löste en av den moderna spelhistoriens märkligaste gåtor. P3 Spel om myten om Bigfoot i Grand Theft Auto.